Hur fan ska jag komma ihåg det här? Jag tror att det jag ska försöka göra när jag ska memorera korten är att förknippa varje nummer med ett djur. Så 8 till exempel ska jag försöka förknippa med en råtta. Så direkt jag ser liksom 8 så tänker jag på en råtta. Men det som gör det ännu knepigare är ju att i en kortlek så finns det ju 4 stycken åttor. Så på något sätt så behöver jag ju särskilja de här 4 olika råttorna. Och det som jag har tänkt då, det är att jag delar in det i mamma, pappa, tonåring och barn. En råtta med finnar på. Så direkt jag ser spader 8 så tänker jag, just det var en finnig råtta, okej. Okay. Sen är det ju ordningsföljden. Låt mig göra research. Okej. Okay. Det vi ska göra nu är tydligen att skapa ett minnespalats. Jag vet att det första kortet är... hur fan ska jag komma ihåg det här? Första kortet är... det är spindlar. Så det är dam. Och de har finnar på sig. Så det är... ja, spade dam.